Hej. Idag så ska jag berätta en hemlighet för er. Men först så ska jag berätta om den här boken. Som heter Om äckliga kryp. Och det är en serie som heter Fasliga fakta. Och så är det skrivet av en tjej som heter Anna Hansson. Och så är det en tjej som heter Maria Andersson. Som har illustrerat och gjort bilderna. Och det är så här mycket text ungefär och bilder i boken. Och det dumma var när jag läste den här boken att jag läste den när jag satt åt lunch. Och det rekommenderar jag inte att göra. För det är ganska så äckliga kryp i den här boken. Precis som titeln berättar. Så man ska inte äta och man ska nog inte vara hungrig heller. Utan man ska liksom känna sig ganska så här att man inte har lätt att börja må illa. Men äckliga kryp är också väldigt spännande att läsa för att man lär sig en massa. Och det är det som jag tycker är bra med boken. Att man lär sig en massa om massa olika kryp som man inte tänker på att de finns. Och att de också har ett uppdrag att utföra med sitt liv. Till exempel så handlar boken om några som heter dyngbaggar. Och det är små kryp som tycker om att äta bajs. Och de gillar gärna färskt bajs. Och vill man se dyngbaggar så ska man ta en sked och gå och ta en klickbajs, kanske en kobajs eller en hundbajs. Och så ska man lägga det i ett glas med vatten och så ska man röra runt och så löses bajset upp. Och så efter ett tag kan man se de här små dyngbaggarna där som simmar runt i vattnet. Och de rullar ihop bajset i små bollar som de rullar hem till resten av familjen. Och så står det också och berättar om bärfisarna. Och det är några små insekter som gillar att äta bär bland annat. Men när de blir så här lite rädda eller det kanske kommer något annat djur eller en människa som vill äta bären. Då släpper bärfisarna ut en liten doft som luktar fis. Och då vill inte de andra djuren äta bären så då får bärfisarna ha bären för sig själva. Så smarta är de. Och jag sa ju att jag skulle berätta en hemlighet för er. Och när jag var kanske 6 år ungefär så lekte jag med en kompis som hette Emil väldigt mycket. Och vi tävlade alltid om allting. Vem som kunde göra saker snabbast, vem som kunde klättra högst och vem som kunde vara modigast och sådär. Och en gång så sa han till mig, jag slår vad om att du inte klarar av att äta en gråsugga. Gissa vad jag gjorde. Jag åt en gråsugga. Men lov att ni inte berättar det för någon. Jag skulle inte göra om det kan jag säga. För det var inte gott. Ha det så bra. Hej då.